ju om vad det handlar om idag, presskonferensen. Det innebär att det rödgröna har tillsammans lagt en förslag när det gäller infrastrukturen. Och där, otroligt glädjande nog, så är Borås-Göteborg med som en första del utav höghastighetsbana mellan Göteborg och Stockholm. Och jag får säga det, jag har ju varit aktiv i den kommunala politiken under väldigt lång tid. Och det här är kanske det absolut roligaste förslaget som ändå kommit fram. Att man för första gången konkret lägger ett politiskt förslag om att börja bygga Götalandsbanan. Och då i synnerhet sträckan mellan Borås och Göteborg. Det är ett arbete som har pågått under väldigt lång tid. Första gången tror jag man la en motion i riksdagen mitten på 80-talet. Och vi har kämpat med den här frågan i 25 år. Och nu för första gången så får vi ett konkret förslag på första delen av höghastighetsbanan. Det här förslaget innebär att man investerar 12 miljarder kronor mellan Borås och Göteborg. Och att den ska börja byggas 2014-2015 allra senast. Ja, det är bra som en inledning. Ja. Vi från Miljöpartiets sida är vi också väldigt nöjda med den här gemensamma satsningen. Det är en fördubblad satsning på järnväg totalt sett jämfört med vad regeringen har presenterat. Så att Miljöpartiet ser ju det som ett stort, stort kliv framåt. Transportsektorn står ju för ungefär 40% av växthusgasutsläppen från Sverige. Och för att bryta det så krävs den här typen av stora investeringar. Så vi är väldigt nöjda med satsningarna som blir här i Borås-Göteborg. Och även då tidigare läggningen av Västlänken som är väldigt viktig för hela regionen och för Sverige. Sen ser vi särskilt positivt också på att det frigör att vi byggt nu Göteborg-Borås det nya spåret. Det möjliggör ju för ökad godstrafik och lokal spårbjuden trafik på den nuvarande Boråsbanan. Och det är också en fråga som Miljöpartiet har jobbat särskilt för. Så att nu kan vi alltså kombinera, vi kan få en snabb förbindelse Borås-Göteborg och sen kan vi utveckla den lokala spårbjudna trafiken. Så att de mindre samhällena längs sträckan då kan få en fungerande regional trafik. Plus att Green Cargo och de andra företagen då kan köra sina gods i högre grad på den banan. Så att det känns väldigt, väldigt roligt. Och sen kan jag känna att just den här att se både den regionala utvecklingen och den nationella utvecklingen på spårsidan är ju för mig som regionpolitiker väldigt viktigt. Och som Bollebygdsbo, eftersom jag bor här i Sjuhärad, så känner jag ju att det är ett jättestort steg framåt även för Bollebygd då, som vill ha en station längs den nya banan för den regionala trafiken. Mm. Ja, jag tycker det är glädjande också då att vi för första gången har en gemensam presskonferens och att man nu kommer fram till att man ska lånefinansiera till långsiktiga infrastruktursatsningar. Det har man inte gjort tidigare, man har betalt med driftspengar och det har ju alltid tyckt varit lite korkat. Men nu är vi överens om det. Det här är alltså en satsning på 210 miljoner sammantaget. Miljarder i det här paketet. Ja, det är viss skillnad. Och det här innebär att om planerna går i lås och folk röstar rätt så ska man kunna sätta sig på tåget och åka till Göteborg 2020 med en snabbjärnväg. Och det förutsätter ju att det är klart med Göteborg med Västkustlänken. Och för boråsarnas del så är väl också glädjande att man kommer att satsa på en ny genomgång för tågen i Varberg. Då kommer man att rensa lite i kanalpubliken där väldigt många boråsare häckar i sommaren. Så det är oerhört glädjande, tycker jag. Ska vi låta fotografen? Den stannar borta. Vill du ha... Ja, jag ska ta en bild sen. Men jag tänkte att jag skulle få fram den. Men du kan väl dirigera oss under tiden här så får de en paus på 2 minuter. Ska vi börja springa spåret bortåt? Ja. Dra i det. Snabbjärnväg.